Hej, mitt namn är Ibrahim Baylan. Jag är socialdemokratisk partisekreterare. Idag lanserar vi Mitt S. En helt ny webbplattform som är öppen för alla. Alla som vill engagera sig för ett rättvisare Sverige. För ett Sverige där fler människor är i jobb. Helt enkelt alla som vill förändra Sverige. Därför tar vi nu det här historiska steget och blir Sveriges mest öppna parti. Därför att vi tror att vi kan mycket bättre än så. Och vill du vara med och hjälpa till, så se till att gå in på Mitt S och engagera dig. Mitt S, en verktygslåda tillgängligt för alla. För alla som vill stödja våra idéer, som vill vara med och förändra Sverige. Man behöver inte vara medlem, utan man kan vilja engagera sig i en viss fråga eller göra något för att se till att vi får en annan färdriktning i Sverige. Här kan du skapa ett event, bjuda in alla som vill vara med och knacka dörr eller ringa ett samtal. Eller det kan också vara så att man bjuder in vänner till ett hemmahosmöte, och på det viset kan vi koppla ihop gamla traditionella folkrörelsemetoder med de nya verktygen som vi har via internet. På det viset kan vi skapa fler gemensamma möten, en bättre dialog för alla som vill vara med och förändra Sverige. Ett Sverige som är mer rättvist, ett Sverige där människor har ett jobb att gå till. Alla kan skapa ett Mitt S-konto och därigenom skapa en aktivitet som i sin tur genererar dialog och engagemang för ett bättre Sverige. Nu finns redskapet. Du kan vara med och engagera dig. Vi börjar med EU-valet. Nu kör vi!